I det här klippet tänkte jag visa upp hur man kan byta mellan blockprogrammering och JavaScript-programmering. Och därför ska vi använda oss av BXD-editor. Och vi behöver en liten bit av kod för att visa upp hur det ser ut. Så då ska jag ta samma kod som vi har i ett annat tidigare klipp. Och det var ju den här namnbricka som i evigheten visar upp mitt namn. Mitt namn där. Så forever i evigheten visar upp texten Nils, mitt namn. Och om ni tittar här uppe så finns det en knapp som heter JavaScript. Om jag trycker på den, så där, då får vi JavaScript-kod som motsvarar precis samma program som vi har nu byggt med blockprogrammering. Så om vi tittar på det här så ser vi att det finns en forever-funktion här. Och på insidan av den finns det en showString, visa upp text-funktion, som visar upp mitt namn. Så det här är precis samma kod, men den visas som JavaScript istället för blocks. Och om ni trycker på den här blocks-knappen, då går vi tillbaka till blockprogrammeringsläge. Så på det här viset kan man byta mellan de två. En bra grej att veta också är att om du selekterar ett block så här och sen klickar på den här texten här nere så får vi upp mer information om den här block, mer hjälpinformation som berättar vad är det för block och hur använder man den. Om vi tittar så ser vi den här blocken här, showString, och den visar ju också upp en funktion som heter showString. Och det där är ju JavaScript-varianten av samma block. Så om vi går in i JavaScript-läge igen så ser vi att den här showString som står i dokumentationen hittar vi också i vår kod, showString. Men en grej som är också kul att veta är att i JavaScript-läge så finns det saker som man inte kan göra med blockprogrammering. I det här fallet så ser vi att man kan lägga till ett siffer, ett nummer i den här showString. Och det där siffret ställer in hur snabbt den här texten kommer att röra på sig. Så om vi nu skriver ett komma och ett siffer, och det här är ju millisekunder, och jag har experimenterat lite och jag såg att när jag skriver 80 där, 80 millisekunder, så får jag att mitt namn att scrolla ganska snabbt. Så det här är ett sätt att läsa dokumentationen och skriva i JavaScript-kod. Och eftersom vi nu har använt oss av det här siffror som ändras på hastigheten som inte finns i blockeditor, så kan vi inte gå tillbaka till blockeditor. Så om vi försöker det så får vi upp den här pop-up som säger att vi kan inte översätta den här JavaScripten till blocks ännu längre, för det har använt någonting som inte finns som ett block. Då får du ett val att bara ta bort alla ändringar som du gjorde och gå tillbaka till blockprogrammet som du hade innan. Eller så stannar vi kvar i JavaScript-läge bara där. En annan grej som jag tänkte visa upp i det här JavaScript-editorn är att den hjälper dig lite grann med någonting som kallas på engelska för auto-completion. Det betyder att när jag börjar skriva här basic så ser ni att den redan visar upp att det finns någonting som heter basic. Och då skriver jag ett punkt. Och då ser ni att den visar upp allt som finns under den här basic. Vad är mina möjligheter att skriva här? Så om jag där börjar skriva show number. Nu visar den att det finns en funktion som heter show number. Så då trycker jag på enter och då skriver den resten av namnet automatiskt. Så kan vi sätta ett siffra där. Så där. Och nu ska jag bara ta bort den här
80 så att vi kan gå tillbaka till block editing. För den här show number, den finns ju som en block. Så om vi går tillbaka till block editor så ser vi att vi nu har byggt ett nytt block genom att skriva JavaScript-kod. Så det här var lite snabb introduktion på hur man kan byta mellan block editing och JavaScript editing.